Tjena! Tjena! Gamma, du kommer komma och springa sen någonstans, så får se dig komma här. Här kommer jag. Han sitter där. Joppe, det var fan länge sedan. Väldigt länge sedan. Sjukt länge sedan. Det är väldigt viktigt med cardio, eller hur? Ja, jävligt viktigt. Viktigt att liksom hålla metabolismen uppe, sådär, ja. Behålla kaggen. Ja, man vill inte få en kagge. Nej, jo det vill man. Du vill ju få en kagge. Du vill få en kagge. Och nu är det jävligt mörkt igen, förlåt. Vad står på schemat idag? Jag vet inte om jag har sagt det här. Tuttar, det är för mig. Surprise, surprise. Tänkte köra lite biceps, men jag vet inte om jag hinner med. Så jag har varit med att prioritera liksom, och det har varit i tuttar. Det är viktigt liksom att fylla upp dem med blod och sådär. Så att man står där på sommaren med ett par rediga. Potatis. De är ju redo redan nu. Alltså de är helt okej liksom, men... Man kan inte bli... Nej, alltså du kan inte köra tuttar. Exakt, men du väntar på en bänk nu eller? Jag väntar på bänk, de har liksom en skitbra så här tävlingsbänk där uppe. Väntar 10 minuter, då är det bara lalla liksom tills dess. Ja, så lite vader. Nu är då frågan kanske vad Samuel ska köra på gymmet. Vad ska jag köra? Sampe ska köra mage och vader. Och kanske lite forearms om det är tillåtet. Nej, han har lite träningsverk i. Ja. Jag har träningsverk i alltså, hela överkroppen, förutom mage och ben. Så jag kommer att köra lite kagge då, helt enkelt. För kagge har inte kört de här dagarna. Så det blir ett discopass som är... Vader? Ja, vi kör det är vader nu. Ja, kör direkt. Vader nu. Så här, bara så att... Helvete. Vi har snackat om det förut, med gubbar med stora vader. Ja, alltså det... Varför har alla gubbar... Alltså jättestor mage och gigantiska smala, ganska smala ben, men vaderna är så jävla stora. Det är så sant. Och så står jag här och bara kör liksom vader så här 5 gånger i veckan för att få lite köttiga så där. Och de kör bara golf. Ja, de spelar bara golf. Jag har inte kört vader på alltså ett år tror jag. För grejen är så här, jag brukar köra vader i slutet av mina benpass. I slutet av mina benpass mår jag så fucking illa. Det har varit så att säga i typ 2 år. Men jag kör inte vader och ben samtidigt. Ja, det är inte det. Jag kör liksom tuttar och vader typ. Tuttar och vader, alltså vad är det för kombination? Ja, men vad fan. Men hallå Sampe, du kör benpress. Du kan inte röra på knäna, du måste ju ha... Sådär, ja. Undertryck. Är det första gången du gymmar eller? Fasta ben. Okej, okay, kör nu. Och så bara tryck med vaderna. Fan, Alpen, ska du bli satsinstruktör eller? Ja, exakt. PT. You gotta isolate the muscles. Den där veinen, det kommer fram en liten vein där. Om man ser den lite. Om du höjer kontrasten på som du väger så kanske man ser den lite. Okej, okay. Lägg in lite struktur. Eller strukturfilter. Strukturfilter på Instagram. Så nu när de här färgerna är skitkonstig nu så är det för att Samuel har lagt in en konstig färg. Du kan lägga extra struktur längst bort, du vet där. För att få en maximal. Tips and tricks från bodybuilders här. Ja. Att höj strukturen på Instagram på dina pumpbilder. Så kommer liksom, alltså definitionen bara poppar. Så använd struktur. Nej, det här hänger. Sänk, ja det här hänger alltså, jag är lite... Hur fan vilken King Kong bänken och kolla såhär, vitt här eller såhär kallt. Där, bara, bam, liksom sådär enkelt. Tjena vad jag, aha, men och sen... Nej kolla, du tar en ny. Aha, och sen... Sätter den. Jag satte den 2 över. 2 över 13. Vad håller ni på med? Jag kommer inte runt. Så jag bara... okay, John vill att jag ska hälla vatten på, eller så här, på hans rygg. Okej, okay, nu kör vi. Va? Det är snuskigt. Varmt fäster vi vatten då? Nu kör vi. Nej, men det är bara blött liksom. Lite så här. Ja, lite längre upp också. Ja, du måste ut här. Det är fett. Alltså, skuldran är de som... Ja, okay. Det är ingen där som fäster liksom. Det där blir bra. Ja, det är bra. Tack. Fan, nu känner jag mig fett. Jävlar. Snuskig eller? Ja, lite snuskigt. Lite äcklig. Jag tvättar händerna nu. Lite smått antastad. Ja. Samuel var pillad där lite längre ner. Jag bad om det. Ja. Jag skulle göra det på mig själv. Men jag är så jävla ovig och tjock liksom. Så jag skulle bak hit så bara kände jag axeln knaka till. Armarna ska ju bara framåt, de ska inte bakåt. Exakt, ja verkligen, de ska inte vara här. Vad händer nu? Vad blir det för vikt? Ja, men det blir 80 kg. 80. Det här är lite såhär lotteri för mig för att... Jag deffar ju som vissa av er vet, jag har käkat en kvar idag. Inga kolhydrater alls. Så det här kan jag kan liksom... Jag kan maxa på 130 kilo, eller så kan jag köra en 2 på 80. Så jag har ingen aning om hur det kommer bli. Så vi får se. Det kan vara så att du är ur fokus, för den kameran vill fokusa på damen bakom dig. Sådär. Så, tja. Ja, så kör vi. Ja, det är fin rygg, jag lägger upp den där. Bänkdojer, dagen till ära. Härligt, kommer om i härna lite bättre ner där. Tjena! Det var fan fan-träffaren då, jag kollade det innan. Jävla gäng här. Det är snyggt. Sådär ja. Känns ganska bra, så vi går upp. Alright, vi ska ta en bild och hålla upp här. Så upp på scenen här nu och posa. Där ja. Snyggt. Han är rätt kvinna nu. Men han är ändå rätt bra på det, hört. That's Anton. Exakt vad han vet själv. Så här kom det.
Tjena. Tja, vad är du? Nej, men jag har kagge nu i typ. Fan, jävlar, du bara, det har varit lite blött ner också. Det gick hårt på hörden. Ja, men vi syns i nästa video. Vad händer? Fortsätter med tuttar. Säkert en timme in nu. Ja. Men du vet, det bara fortsätter grinda. Det bara grinda. Om du vill få dem titties, måste du fan work your titties off. Exakt. John körde här först. Så jag körde där han kör nu. Efter bänken här. Så vi körde lite incline. Nu är det bara lite rakpress här igen för att få ännu mer kontakt. Sen över på fly sen. Lite stretch och sen är vi klara, ja, kanske. Ja, bara lite lätt sådär för det sista. Skitbra. Jag tror fan de kommer växa efter det här. Så. Mega. Och sen kanske någon mat på det här också. Det, men, vi får vad se kan vad som, det bli för mat? Vad kan det bli för mat? Vi får se vad som händer. Det blir dags för en kaggecheck. Olli kaggecheck, okej. Så jag börjar deffa, ni alla vet liksom. Jag har gått ner 7 kilo. Men jag känner inte riktigt att det märks liksom. Alltså den är fortfarande där och den är fortfarande jättebra konsistens. Ja. Alltså verkligen jättebra konsistens. Ja. Men det är typ för att, alltså när man är så här lite tjockare, typ så 10 kilo tyngre än vad jag är nu, då är den lite för fast. Men nu är det så här, den är fortfarande i storleken, men den är liksom sladdrig. Så det är faktiskt jävligt nice liksom. Alltså, det är så här, drömmen är att kunna deffa men ändå ha kvar kaggen. Alltså såhär, veins överallt, ja, liksom. Men kaggen är där, den är där, är där. Sladdrar liksom. Det är alltså nice. Jag har nu gått ner 7-8 kilo ändå. Men då var den liksom, då var den fast stor. Ja, nu är det liksom, nu är det kvar volymen, men det är inte lika mycket i. Det, men det, så det är fettet som är kvar, det är alltså det är kvalitet. Det är liksom inget såhär grej. Det är som, ni vet, man kan köpa en bra och dålig entrecô liksom och sådär. Nu, alltså det är en riktigt bra entrecô, medan när jag var 80 kilo tyngre så skulle jag säga att det var en lite sån här, typ sån man köper på Donken, liksom det köttet. Mm. Men nu är det liksom fint såhär japansk. Säljer Donken entrecô? Nej, men deras kött. Okay. Det är, alltså du fattar. Budget, ja, okej? Okay. Budget. Hur gick passet? Det gick fan fett bra. Riktigt? Helt ärligt, det gick helt bra. Vi körde typ så här 4 set vader i början, typ så här en 10. Och sen körde vi en timme bröst. Ja, alltså det var tryck på, det är även när trycket kommer från. Det känns asbra. Jag har haft lite problem, ont i axeln typ, men det var helt borta. Det gick jävligt bra och jag märkte liksom när jag snackade med Alpstig att jag får pump, jag har typ så dålig blodtillförsel så mina armar de blir helt knallröda som att jag har solat i 10 timmar i Bahamas liksom. Vi ska av här, eller vi tar nästa bara. Och du vet om man håller fast så här, det blir så här rött. Och så petar man på det så blir det vitt. Så är det med Johns armar. Alltså, det är liksom helt blod, alltså okej, okay, armarna blir blodfyllda när man får pump, men alltså de var riktigt röda liksom. Jag vet inte om det är min hälsa som inte mår så bra eller om det är för mycket burgare eller någonting som täpper igen liksom blodtillförseln liksom. Men då är det skitbra för då jobbar du lite preventivt här och kör en burgare nu kanske. Exakt. Eller? Hur mycket mitt pass då? Man kan ju säga att det var lite... Vad tror du? Är jag nöjd med mitt? Det känns ut som att du var lite smånöjd ändå. Jag körde lite vad, inte mycket alls. Fick knappt någon pump i vaderna. Men kagge fick jag fan bra tryck faktiskt ändå. Så kagge är nöjd med. Alltså jag tänkte ta vildag idag. Sen skrev jag jobbet med mig i morse bara vi ska dra gymma då. Så jag bara, Henke. Så det var antingen ben eller kagge. Och det blev kagge. Ja, det var lite roligt. Samma skrev till mig i morse. Jag bara, vad händer idag? Han bara, jag vet inte fan, alltså, jag är typ sjuk. Nej, det sa jag inte. Det sa du visst. Du bara, jag sov typ 10 timmar, jag är typ sjuk. Va? Ja! No, okej, okay, jag kan visa det. Ja, det kollar på det menade det, inte i alla fall. Nej. Men skitsamma, jag... Nej. Han är bara så jävla varm så jag All right, allihopa. Nu är det en ny dag, nya möjligheter. Nu har det gått några dagar. Senast jag filmade var med Jopp och Alpstig. Du minns när vi träffade dem? Det var typ så här 2 dagar innan jul. Jävlar! Det var fett länge sedan och nu fortsätter den här vloggen. Nu är det idag... Ska vi se, vart är min lur? Det är den 27 december. Det har varit julafton, annan dag och juldagen och hela faderullan. Så nu har det gått några dagar. Vad har jag gjort? Jag har firat julafton. Jag har... jag har varit på hockey, jag har dragit en lite storytime här precis vad som hände den 25. Inga kommentarer om vad som hände då. Skriv i kommentarerna själva vad ni tror hände. Ni som träffade mig den 25, ni kanske såg Vad som hände. Nej, okej, okay. Nu tror folk att jag har gjort typ mördat någon. Exakt. Nej. Det har varit lite saft och bullar. Skitsamma, det är mellandagsren och vi är i Nacka Forum. Vi tänkte kolla vad mellandagsren har att erbjuda. Och jävlar, din mobil surrar till dig. Jag vet, populär. Populär, exakt. Så jag har hört att medan vart är jävligt bra. Är medan vart bra? Jag har hört det. Vad tror du, Limpa? Jag kollade på deras sida, det var så här, typ halva pris på vissa saker. Okej. Okay. Alltså, är det skam eller inte? Ja, det är det. Så här, jag har inga planer på att köpa någonting egentligen. Men vi kollar väl, om det finns några dundergrejer, då kanske man... Jag vill köpa en rock. Något. En ny rock. All right. Vi drar in och kollar vad som händer. Det gör vi. Så ses senare. Teder är sugen på ett par lurar, Marshall, eller vad blir det?
Ja. Hiss or diss på sånt här. Jag vet inte vad jag tycker om. Alltså, jag tycker det är nice. Du tycker det är nice? Så här heltäckning. Du kan ju tvätta de här, det är det. Ja, ja. Man kan alltså, göra det. Det är så här, in i tvättmaskinen med de här. Eller morsan kan ju tvätta mina dojer. Kan han väl, tvätta det också? Jag vet inte. Minns du när jag testade med fälkan? Hur king skulle inte jag vara med i klumpen så här? Jo. Två bickor upp. Lämna en like med oss, både kopparna. Så gör jag det i nästa video. Fast folk kommer ju like oavsett. Många like kommer okej, många likes ska du få. 5k likes så kommer jag köpa sån här. Ja. Yeah. Men då kommer fram till att hela gallerian, alla butiker är fan raidade. Jag finner inga ord alltså. För oss. Ja. Folk har varit här och plockat lite gott godis liksom. Ja, nu är på mandags igen. Vi hittar ingenting, jag skojar inte nu. Allt är raidat. När vi kommer in i någon klärbutik där. Folk har ju bara tagit grejer och bara langat långt åt fan alltså. Finns ingenting över till oss, så nu, jag vet inte vad vi gör. Köpa parfymer typ såhär. Parfymer, jag fick 2 parfymer i julklapp. Jag med. Nej, inte bra. Det är inte bra alls. Det här verkar vara den enda butiken som inte har blivit raidad. Ska vi inte gå in och köpa någon nice stol eller någonting? Aldrig. Alright, vi hittar inte ett skit här inne på Nacka Forum, så jag måste bara säga det. Ni som har varit här inne och raidat hela mellandagsrean. F*** you. Jo, ni kan... jag vet exakt vad ni kan göra. Antingen kan ni hoppa in i julgranen och gömma er, eller så kan ni lägga in den här fucking soptunnan. Ja, nu blir det fan hemköp. Bit. Bit en bit. Är det här den godaste nockon? Vänta. Inte den godaste. Men under juletiden? Under jul, ja. Nej, jag gillar skumtomte. Åh, herre. Åh, herre. Nu drar vi iväg från Nacka Forum. Det fanns som sagt inte ett shit här inne. Men Theo vill uppgradera sin dator lite, eller vad säger du? Ja, alltså den funkar knappt alltså. Jag gör ett musikprojekt så här stort och sen bara kan inte öppna längre. Ja, exakt. Han... Processorn är skit. Ja, han pysslar med musik och grejer och han kan inte öppna så här projekt och grejer. Så han tänkte köpa en ny processor. Vi såg att webbhallen i Sicklar öppet, så vi tänkte rulla dit. Kolla vad de har. Ja, se vad de har. Jag har allting inne jag sett, den jag typ vill ha. Inte? Alltså, eller kanske, alltså man vet aldrig med internet, och jävlar, internet lagerstatus. De bara, jo vi har den här inne så här extra. Ja, så vi drar till webbhallen och kollar om de har en nice processor. Om de har det så köper till den, och sen kanske vi bygger upp den ikväll. Vore nice att pyssla lite med det. Ska vi se om vi kommer ut här, eller vad händer? Ja, det gör vi. Jag har en fråga till er. Ja. Känner ni igen den här Willisen? Från vart då? Från någon video. Kan det vara 15 000 calorie challenge? Nej, nästan! 10k! Ja. 10 000 calorie challenge. När vi gick runt här inne och Joppe sa det där med att vi hade snackat med en vakt om att vi fick filma grejer. Ja, skitsamma. Nu ska vi in på webbhallen här. Ja, men kolla vilken du har. I värsta fall så kommer du få köpa nytt moderkort. Du behöver inte ta mer allting. Du kommer inte sitta och plocka någonting här. Sitta och plocka ut och kolla åt. Han lekte lite viktig, eller vad säger vi? Ja, riktigt otrevlig. Får 0 av 5 ernst. Ja, 0 av 5 ernst. Ja, ni hörde, det där var fan inte bra grej. Ska vi gå där dit eller? En bedömning där då. Vi kan fan... Nej, jag tar bilen. Vi går in. Alltså hur, alltså okej, okay. Elgiganten ligger där och vi ska ta bilen. Alltså va? Ja. Nacka Forum sög, webbhallen sög, Elgiganten i Sickla sög också. Tjena. Nice. Nej, mellandagsrean 2018 menar jag. Kan, ja ni hör det där i bakgrunden kanske. Men summeringen av den är inte jättebra. Vi kanske är lite sent ute. Vi kommer på kvällen liksom den 27. Så jag antar väl att mellandagsrean är över för i år. Aldrig köpt något mellandagsrean nu när jag tänker efter. Men ja, hej, välkommen till en video på kanalen.